Vem är narcissisten och hur skadar de dig? Det låter som en svår situation. Vad kan man göra för att inte bli skadad? Hur kan man skydda sig själv? Häng med när Alfra och Karin förklarar allt om narcissism. Innan vi sätter igång med dagens lektion vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen. Bra, då kör vi igång med lektionen. Många pratar om narcissism idag, men vad betyder det egentligen? Hej och välkomna till Alfasvenska. Idag ska vi prata om ett viktigt ämne som många funderar på, nämligen narcissism. Vi har med oss en expert idag som heter Karin. Hon jobbar som psykolog och ska hjälpa oss att förstå detta bättre. Välkommen Karin! Tack så mycket Alfra. Det är roligt att vara här. Vi börjar direkt med den stora frågan. Vad är narcissism egentligen? Många pratar om det idag, men vad betyder det på enkel svenska? På enkel svenska kan vi säga att en person med narcissism har en alldeles för stor bild av sig själv. Personen känner sig mycket viktigare än alla andra och vill alltid ha beröm. De tror ofta att de har rätt till speciella regler som inte gäller andra. Men det som är intressant är att under den stolta ytan finns ofta en person som är mycket osäker och rädd för att inte vara tillräckligt bra. Det låter komplicerat för personens närhet. Men hur märker man det i vardagen? Vilka är de vanligaste tecknen på en narcissistisk person? En sån person har framförallt svårt att förstå hur andra känner. Det kallas att de saknar empati. De pratar ofta mycket om sina egna framgångar och kräver att alla ska titta på dem. Om någon ger dem kritik, även om det är snällt menat, blir de ofta mycket arga eller sårade. De kan också använda andra människor som verktyg för att få som de vill, utan att bry sig om de skadar dem. I en diskussion tycker de alltid att de har rätt och att alla andra har fel. Ibland kan man ju själv vara lite självupptagen eller stolt. Vad är det som inte är narcissism? Vad ska vi inte blanda ihop det med? Det är en jätteviktig fråga, Alfra. Vi får inte blanda ihop narcissism med gott självförtroende. Att vara stolt över det man gör eller att vilja synas ibland är helt normalt. Alla kan vara lite själviska ibland, till exempel om vi är stressade. Skillnaden är att en narcissist beter sig så här hela tiden, i alla sina relationer. En person med bra självkänsla kan lyssna på andra och säga förlåt om de gör fel. Det kan nästan aldrig en narcissist göra. Om man har en sådan person i sin familj eller på jobbet, hur påverkar det en? Hur är konsekvenserna av att leva med en narcissist? Det kan vara mycket tröttsamt och tungt. Man känner sig ofta osynlig och mindre värd. Narcissisten försöker ofta kontrollera andra genom att ge dem dåligt samvete. Efter ett tag kan man börja tvivla på sig själv och tänka, är det jag som gör fel? Det är vanligt att man känner sig stressad och helt utan energi eftersom allt i relationen bara handlar om den andra personens behov. Det låter som en svår situation. Vad kan man göra för att inte bli skadad? Hur kan man skydda sig själv? Det viktigaste är att sätta tydliga gränser. Du behöver lära dig att säga nej och förstå att det inte är ditt fel när narcissisten blir arg. Kom ihåg, du kan inte ändra på en narcissist, så det är bättre att fokusera på din egen hälsa. Prata med vänner eller en terapeut för att få stöd. Du har rätt att må bra och ingen har rätt att trycka ner dig. Tack så mycket Karin för att du kom hit och förklarade detta för oss.
Det här var allt för idag i Alfa Svenska. Vi hoppas att ni har lärt er mer om narcissism och hur ni kan ta hand om er själva. Tack för att ni tittade. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Många pratar om narcissism idag, men vad betyder det egentligen? Hej och välkomna till Alfa Svenska. Idag ska vi prata om ett viktigt ämne som många funderar på, nämligen narcissism. Vi har med oss en expert idag som heter Karin. Hon jobbar som psykolog och ska hjälpa oss att förstå detta bättre. Välkommen Karin! Tack så mycket Alfra. Det är roligt att vara här. Vi börjar direkt med den stora frågan. Vad är narcissism egentligen? Många pratar om det idag, men vad betyder det på enkel svenska? På enkel svenska kan vi säga att en person med narcissism har en alldeles för stor bild av sig själv. Personen känner sig mycket viktigare än alla andra och vill alltid ha beröm. De tror ofta att de har rätt till speciella regler som inte gäller andra. Men det som är intressant är att under den stolta ytan finns ofta en person som är mycket osäker och rädd för att inte vara tillräckligt bra. Det låter komplicerat för personens närhet. Men hur märker man det i vardagen? Vilka är de vanligaste tecknen på en narcissistisk person? En sån person har framförallt svårt att förstå hur andra känner. Det kallas att de saknar empati. De pratar ofta mycket om sina egna framgångar och kräver att alla ska titta på dem. Om någon ger dem kritik, även om det är snällt menat, blir de ofta mycket arga eller sårade. De kan också använda andra människor som verktyg för att få som de vill, utan att bry sig om de skadar dem. I en diskussion tycker de alltid att de har rätt och att alla andra har fel. Ibland kan man ju själv vara lite självupptagen eller stolt. Vad är det som inte är narcissism? Vad ska vi inte blanda ihop det med? Det är en jätteviktig fråga, Alfra. Vi får inte blanda ihop narcissism med gott självförtroende. Att vara stolt över det man gör eller att vilja synas ibland är helt normalt. Alla kan vara lite själviska ibland, till exempel om vi är stressade. Skillnaden är att en narcissist beter sig så här hela tiden, i alla sina relationer. En person med bra självkänsla kan lyssna på andra och säga förlåt om de gör fel. Det kan nästan aldrig en narcissist göra. Om man har en sådan person i sin familj eller på jobbet, hur påverkar det en? Hur är konsekvenserna av att leva med en narcissist? Det kan vara mycket tröttsamt och tungt. Man känner sig ofta osynlig och mindre värd. Narcissisten försöker ofta kontrollera andra genom att ge dem dåligt samvete. Efter ett tag kan man börja tvivla på sig själv och tänka, är det jag som gör fel? Det är vanligt att man känner sig stressad och helt utan energi eftersom allt i relationen bara handlar om den andra personens behov. Det låter som en svår situation. Vad kan man göra för att inte bli skadad? Hur kan man skydda sig själv? Det viktigaste är att sätta tydliga gränser. Du behöver lära dig att säga nej och förstå att det inte är ditt fel när narcissisten blir arg. Kom ihåg, du kan inte ändra på en narcissist, så det är bättre att fokusera på din egen hälsa. Prata med vänner eller en terapeut för att få stöd. Du har rätt att må bra och ingen har rätt att trycka ner dig. Tack så mycket Karin för att du kom hit och förklarade detta för oss. Det här var allt för idag i Alfa Svenska. Vi hoppas att ni har lärt er mer om narcissism och hur ni kan ta hand om er själva. Tack för att ni tittade. Alfa Svenska.